år, ljuset tänds. Nummer 32, blå tröja, du heter? Mattias Egan. Uppflyttad från juniorerna. Jag ska spela i SOF och i Alarit. Du är egen produkt från början? Yes, spelat här hela mitt liv. Började när du var? 7 tror jag, började med de som heter Inge. Det är ju en häftig grej alltså. Nu är du i A-laget liksom. Det är häftigt. Och kan man kunna gå hela vägen? Ja, i samma klubb. Det bevisar ju en sak. Att det är en stark förening och att man liksom kan börja klättra så här inom egen klubb. Som man ser i laget nu, det är väldigt många egna produkter. Det är så här vi är bra på. Eller hur? Men en sak missade vi ju i somras. Mm. Partly Cup. Ja, det är tråkigt. Alltså det var ju märkligt, eller hur? Mm. Det var mitt sista år nu, så här som man är, det är roligt. För att när vi går upp till Boys 21, då började det bli mindre lag och lite sånt. Så det var tråkigt att man inte fick spela det, men ja, det är som det är. Det är som det är. Men nu är det A-laget, lika bra kanske? Ja. Ja. Hur ser du själv, vad tror du vad kommer hända? I säsongen? Jag vet inte. Alltså, jag tror... Alltså det kommer ju vara så här utan publik och sånt, det kommer vara annorlunda alltihop, men sen kommer det vara ungefär som vanligt, tror jag. Ja, man hoppas ju på att man kan komma lite publik i alla fall lite senare i höst. Ja, de håller på att diskutera det där. Men det är klart det är annorlunda, det blir ju så. Yes. Men att spela match är alltid att spela match. Ja. Jag ska ha samma inställning här, men nu är det gärna. Ja, vad jobbar när du inte spelar handboll då? Jag är i skolan fortfarande, så jag pluggar ju. Och sen... spela golf och paddel och lite sånt. Hur går det att kombinera skolan med handboll? Det funkar ju. Ibland så korsar det över varandra. Men överlag så jag har bra dialog med mina lärare också. Så att det löser sig. De brukar vara schyssta och släppa iväg dig och sådär. Ja. Liksom. Och är du på gymnasienivå du är då? Alltså är det gymnasiet eller högstadiet? Eller är det högskola? Jag börjar trea nu. Du börjar trea nu? Jag är i något alltså. Ja. Mm. Okej. Okay. Så unga människor det finns i Sävehof. Ja, men det är tänka så här då. Om du kommer hem på kvällen och så ska du liksom, då lägger du dig i soffan. Mm. Vilken film eller vilken serie sätter du på då? Oj, jag kollar inte så mycket film, mer serier. Det är olika hela tiden. Jag gillar mycket så här typ kriminalläckare. Okay. Lite brott och lite så här, det är lite mystiskt. Thriller-aktigt sådär. Det kan både vara läskigt och lite så här, ja, mest spännande liksom. Ja. Och man ska inte veta riktigt vad som händer. Godis eller chips till det då? Ja, chips är sådana, inte så mycket godis. Nej. Gillar du att laga mat? Nej. Nej? Jag är en äta. Äta mat. Vad är din favoriträtt då? Oj, troligtvis något kött med potatis eller något sånt. Och grönsaker. Finns det någon vegetarian i laget? Oj, tror Gustav Edberg. Det är så? Sen vet jag inte om det. Så vad hade du tänkt dig nu när du blir äldre? Hur ser ditt liv ut då? Man får ta det liksom hur det kommer. Jag satsar väldigt mycket på skolan samtidigt som jag har handbollen. Så, liksom, så jag har liksom öppna... Jag kan gå två vägar. Vi får se hur du går i båda, i vilken linje. Vad läser du för något? Jag läser juridik, ekonomi. Det är en lite lång utbildning sen. Med, ja. Så, men, ja. Och väldigt bred. Idrottsadvokat sen då? Ja, kanske. Ja, folk som blir avstängda från matcher. Ja. Vad är det bästa som har hänt då? Oj. Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte. SM-guldet med ungdom, alltså förra året. Ja. Med, alltså med juniorerna. ISM. ISM. Eller USM. Ja. Det var väldigt roligt. Det var första gången också. Så och nu ska du ta det som en senior. Ja. Eller hur? Lycka till. Tack så mycket. Tack.